vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör. Invändigt 2, Önnes Signe. Behåller täten 3, Idris finns på utsidan. Han kommer 4, Glöd Inga. Lucka till 7, Lillstilan. Där finns 9, Stjärnvittra. Liten lucka till nummer 8, Lillbritta. Det framme nummer 2, Önnes Signe. Som är i ledningen. Det är följt av 3 Idris. 4 Glödinga som tredje. Och snart blir det en större lucka ner till övriga. Än det som har fallit vid startmomentet. Det är stor lucka ner till nummer 7 Lillstilan och 9 Stjärnvittra. 500 meters passering. Halvvarvet. Kilometertiden är 1:36. Med 2 Önnes Signe där framme i täten. I ryggen finns 3 Idris som tredje, 4 Glödinga. Paret där bakom 7 Lillstilan, 9 Stjärnvittra. Den duon nu med kontakt med den här tättrion. Här kommer favoriten 9 Stjärnvittra. Det är nummer 2, Önnes Signe, som leder med dryga 1200 meter kvar. Det bakom 3, Idris, 9 Stjärnvittra. Diskvalificerad nummer 8, Lillbritta. Emil Seregren. Uppe för 1000 meters passering, varvet på 1:37. 2, Önnes Signe leder, har 9 Stjärnvittra. Uppvaktandes nu på utsidan med varvet kvar och trycker 9 Stjärnvittra. På den ledande nummer 2, Önnes Signe. Det bakom 3, Idris i andra spår, 7, Lillstilan. Följde som femte, det gör 4, Glöd Inga. Det är när vi ska ut här på den sista bort till långsidan. 9, Stjärnvittra uppvaktar 2, Önnes Signe. Som leder där framme ut på den bort till långsidan. 9, Stjärnvittra på yttern, ryggledaren 3, Idris. I andra ytter, där finns 7 Lillstilan. Lucka ner till 4 Glödinga. 600 meter kvar till mål. Vi har på gång via tredje nummer 7 Lillstilan. Som är under avancemang här och tar sig upp utvändigt om nummer 9 Stjärnvittra. Är i ett höj på väg mot täten här inne i den sista svängen. Vi har ny ledare i nummer 7 Lillstilan. Som har lämnat favoriten 9 Stjärnvittra på behörigt avstånd. Ytterligare lucka ner till 2 Önnes Signe. Det är 7 Lillstilan som har det hela under fullständig kontroll. Här i utgången av den sista svängen så är det 7 Lillstilan. Med stor lucka till 9 Stjärnvittra. Som tredje 2 Önnes Signe. Men det är 7 Lillstilan som har det hela under fullständig kontroll med mindre än 100 meter kvar till mål. Andreas Pettersson tillsammans med 7 Lillstilan.
Resultat Le V5-2 i samarbete med Höx. Här segrade nummer 7, Lillstilan, och Andreas Petersson 2, nummer 9. Stjärn nummer 2, Önnes Signe, ordningsföljden 7, 9 och Lillstilan är uppförd av Kjell Lind och Gunilla Berglind av Andreas Petersson och tränas av Mikaela Petersson. Andreas Petersson körde till segern, segertiden 34:06. Och här delar Sofia Westerlui ut hederspris till segrande hästsägare. Fotografier alltså i Höx storlopp som vinns av Andreas Petersson tillsammans med Lillstilan på pris av Sofia Westerlui ifrån Höx som är med och sponsrar. Grattis till det här, Andreas. Tack så mycket. Spelarna var inte riktigt med på det här. Vad åkte du ut med för tankar idag? Nej, men jag var ganska säker att hon skulle vara bra idag. Sen är det alltid svårt att veta. Det kan bli mycket galopper och sådär, men det var ju samtidigt några strukna så det var lite enklare. Men hon är ju liksom spänd första varv åtminstone. Sen när hon slappnar av, då kan hon springa riktigt fort. Inte bland de tre hittills på 6 starter, men idag så var det något helt annat, eller? Ja, hon mognade lite grann i psyket och så också. Så att, men samtidigt när det var lite färre hästar med i loppet så trodde jag på bra chans. Vad finns det för resurser i henne tycker du? Nej, vi har inte startat här så mycket, men det finns ju väldigt fartresurser i henne. Så får hon bara starta på nu så kommer hon bli riktigt bra. Loppet som du serverade också, det blev väl maxat va? Ja, det tog lite tid innan vi kom ikapp klungan där, men sen fick jag ju bra rygg där. Och sen jag kom, hon tappade lite trav i kurvorna, men när jag kom ut på bortre långsidan var det bara styra på och sen tog jag sig inte kolla bakåt någon gång. Jag förstår, det vart ju en lite luckad också. Vart det en safety start i andra med tanke på att du åkte på den första? Ja, det vart ju så. Men hon är ju lite pigg så hon drog iväg lite av sig själv så där, men så det kan bli så bra. Men... Jättefin häst i alla fall och stort grattis till en överlägsen seger. Tack så mycket. Andreas Petersson som vinner med Lillstilan. Segrefilering får vi av Lillstilan och Andreas Petersson.